Anna Kassen och Kristina från Velverstone och Monroe. Tidigare Team Avatar och kvui akkurat Team Avatar. Ja, men det tog att vi tar tåsa vi Sören Jackson Elisabeth om vad vi skulle få göra. Och hon kom på en idé som var Avatar. Och hon är också sin runt i förvägen. Och så förde vi det ut. Och vi tar just akkurat det auto. Nu är det så vi gångt vi tema i Avatar och titta måla två avatarer. Hetta var en strävan process. Så ja, vi har lagt några 2 år i dag. Och vi har det är nog så länge sedan vi planlagt vad vi skulle göra. Och ja, det har alltid vi har brukt några 2. Är det premiären eller hade du haft en sån förpremiär i år hade du provat ingen ja? Ja, alltså jo det har vi. Det har varit några affärer lunch nu. Här som det vi har prövat det av. Och ja, faktiskt smala det och så har vi sitt och kvalitet och perla och allt det tillhör som skulle till just det klart. Så jo det har fyllt några för så sista veckorna. Hur ska orska så färna i dagen i det eller så tror jag brukt jag dagen där måla det så som det är nu. Vi mötte klockan 8. Ja. Ja, manstersk och ja, det var längt över men jag tänker gå lärorikt över. Helt säkert. Vet du förstått? Vad väntar tid att få på en sån dag som det? Ordentligt inspirerande. Och vi där vi kör med några danskar nästan finns inspiration från Thailand och i förhåll till ett sky som vi där vill göra. Bara otroliga inspirerande, motiverande. Helt något annat än han manliga Gerard Stern en frisör. Anna Kassen och Kristina från Velverstone och Monroe. Tusen tack för prat. Så tack. Ragnar Båtel, nu är tid målet som avatarer. Har du stått lite? Ja, jag har alltid varit nog stått lite. Att pröva att man blir body paint hour. Och att man kan leva sig sin in i äventyr i Avatar. Det är alltid nog festligt. Ja. Ragnar Kalto. Jo, det är något helt annat kan man playa att göra. Att det är ordentligt annorlunda. Så jag kan just näka så för så. Nu har det säkert bara se Avatar-filmen och är det stort över vi en sån projekt? Ja, helt säkert. Alltså man kan pröva att leva sig in i rollerna. Och filmen är så otroligt flottor. Så det där ska jag släppa pröva att vara en avatar. Ja, det är helt för sig. Det är speciellt. Tack för det, Bey, och gå ett nu. Tack. Ja.